Ingen vet vad som väntar, ingen vet vad som hänt. När så tjock du har blivit, ja då har den gått och lagt på dig litt. Hejsan Europa, hjärtligt välkomna till Tjockisvloggen, Jyrgas här. Det här är vloggen där sanningen ska fram. Det är inga, jag döljer ingenting nu. Och det är så det kommer vara, den här onsdagsvloggen. Nu är det liksom, nu är det så. För jag ska gå ner i vikt, det är hela den här vloggen går ut på. Först och främst, som ni vet, om ni har tittat på tidigare vlogg, kanske ni inte har, men om ni har gjort det, så har jag skaffat simkort. Och här har jag mina badbyxor som ni skulle få se. Snygga va? Snyggisar, snyggisar. Så de ska jag använda på måndag, då är det dags för första simningen. Lite reflektioner över den här veckan som har varit då. Först och främst så jag kan säga att jag började min viktnedgång, säger man så. Kan man, alltså jag började med i måndags då när jag köpte det här simkortet där, årskortet på simningen, då det var liksom då i hjärnan liksom bara nej, nu är det så. Så när jag åkte hem, så jag ska berätta, i vanliga fall, alltså det här med mat, alltså det är helt sjukt vad det är liksom beroendeframkallande. Det här är det svåraste i världen, ska ni veta, med mat. Jag menar, det är inga problem om man inte har något problem med vikten liksom. Då är mat inga problem i stort sett. Men har man problem med vikten, då är det ett helskotta, kan jag säga. Jag kan berätta vad jag brukar köpa på kvällarna. Jag brukar köpa någon hamburgare kanske jag köpt. Sen så har jag köpt sån här ostbollar. Åh, det är så gott, ostbollar. Sen har jag köpt typ sån här sexpacks muffins. Och sen har jag köpt ett par chokladbitar. Ni vet de här Milky Way eller vad de heter. De här små, de som är typ så. Kanske är det 3 stycken eller någonting. Och det brukar jag snaska på kvällen och liksom ta något på morgonen och sådär. Men en måndags när jag gick till affären så kände jag, nej, nu är det fan, nu är det så. Nu är det dags, nu är det det. Nu är det slut på det här. Så jag köpte ett packa bananer istället. Och de lever jag på kvällen istället för det här snackset. Och liksom, jag vet att många som går ner i vikt och så, de liksom, nej, nu är det liksom där. Nu slutar jag käka allting och så ändrar jag hela mitt system. Jag ska bara käka soppa i 4 veckor, liksom sådär. Jag känner att jag fixar inte det, för då kommer det här gå till helskotta. Det kommer suga, pung. Förlåt. Ja, liksom man får tänka, vad skulle jag gjort annars? Vad skulle jag gjort annars än att äta de där bananerna? Ja. Då hade jag käkat de där ostbollarna, muffinsen och chokladen. Och då är ju faktiskt bananerna fasiken så mycket bättre. Så jag bytte bananen nu. Sen liksom efter vägens gång så kanske vi kan skippa bananen också. Liksom när man känner. Men ja, just nu så, alltså, jag är så grymt hungrig på kvällarna. Alltså. Det här sötsuget är fruktansvärt. Alltså man sitter liksom bara, är så hungrig och magen bara brrr. Och på morgonen är det fan ännu värre. Alltså då håller man ju på att gå under. Man är så hungrig. Tar man en banan direkt när man vaknar liksom och känner att ja. Och sen efter typ en halvtimme så bara. Men jag klarar mig till frukosten naturligtvis. Jag menar, man kan ju gå 7 dagar eller någonting utan mat. Eller ja, man kan ju gå. Jag tror att det är typ 14 dagar eller någonting som man kan gå om man bara har dricka, så man kan vara utan mat. Så jag menar, vad ska det vara för problem och liksom varför ska magen liksom mullra för att den inte får mat på ett par timmar? Jag fattar inte. Det är jobbigt. Det är jävligt jobbigt. Det är fan sjukt jobbigt, men det är inte så jobbigt så att man känner att när jag ger upp det här. Det är fan skönt. Ja, just det. Först så kommer ni få se en del när jag gick till doktorn och mina tankar efter det besöket. Jag filmade tyvärr inget hos doktorn.
Förutom när jag ställde mig på vågen, det filmade jag. Och det var alltså i torsdags. Jag kommer som sagt väga mig en gång i månaden. Jag väger mig inte för att jag är så intresserad av vad jag väger. Det kan vara kul att se. Men jag är inte sådär viktfanatiker. Jag måste se vad jag väger varenda sekund. Utan grejen med min viktnedgång här, det är för att jag ska må bättre. Och mår jag bättre så jag behöver inte se ut som en spinkig spelvink. Förstår ni? Utan jag gör det här för att må bättre. Så att ner ska jag gå. Och vikt, ni ska få se vad jag väger såklart, för att det kan ju vara intressant för vissa. En gång i månaden. Så jag hoppas att det kommer gå åt rätt håll. Jag har gått två dagar nu. Jag ska gå imorgon. Imorgon ska jag också prova på line dance. Och sen är det simning på måndag. Nej, ni får se vad jag har varit i veckan här. Ha det så bra allihopa. Hej allihopa. Jag kommer direkt ifrån doktorn nu. Företagsdoktorn. Vi hade ett långt samtal. Bra samtal tycker jag. I stort sett så är det väl samma som man pratar med alla om. Hur man ska göra. Och sen blir det inte av på så vis som man vill. Men nu har jag er med er, så nu ska det bli av. Nästa gång ni ser mig så kommer jag vara i simhallen och skaffa simkort för att kunna simma. Och det ska bli bra. Nu kommer vi till den stora sanningen här. Stora sanningen, min vikt. Det här är första viktbestigningen, vågbestigningen som jag har valt att kalla det för. Och det är inga roliga siffror. Det där är absolut inte bra. Jag har gått upp. Jag kommer inte ihåg exakt vad jag hade sist. Men det där är inte bra. Nu ska det bort. Men det är ganska jämn och rund summa för fortsättningen. Fan, det där är inte bra. Helvetes. Åh, shit. Men det är nu det ska bort. Ja, nej, nu får ni se hur det ser ut på simhuset. Hejdå. Hej allihopa. Här har vi ingången till Medley. Nu ska jag gå in och skaffa årskort. Vad fick du, så en månad fritt? En månad fritt får man. Och sen har jag mina hälsocheckar som jag fått från jobbet. Då får man ännu billigare sen. Men det ska jag lämna sen. Nu ska jag skriva på papper och grejer så att de kan dra från mitt konto. Så, hej allihopa. Idag är vår första promenad. Va? Japp. Ja. På jobbet. Mot målen. Vilka mål? Kom. Ja. Vi ska gå typ 30 minuters promenader på rasten. Ungefär. Och det blir bra varje dag. Absolut. Fast du är inte här på måndagen. Ja. Det är svikeri. Ja. Men då simmar ju du. Ja, det är sant. Måndagar blir simning. Torsdagar line dance. Vi får se. Fredagar Sigma. Det var dyrt det där line dance alltså. 1 och 1 för 14 gånger. Ja, det var dyrt. Jag vet inte om det är värt det. Får man inte testa på en gång? Jo, det är det jag ska göra nu på torsdag. Ja. Okej. Okay. Nu ska vi känna av här. Nej, va? Vi fortsätter väl då. En liten bit, jag ska kolla klockan. Nu, det hinner jag. Jag hinner, gör vi. Ja, det här var i alla fall mobil. Steg ett. Steg ett tog jag igår när jag skaffade årskort. Ja, då var det här steg två då. Ja. Hej då. Jag är perfekt för det.
marken, det är ner till marken och med.